Då var det öldags igen då. Då var det öldags igen då, mitt i natten. Klockan är typ 12 eller typ 12:30 och det spöregnar. Fett mysigt på natten. Då man sugen på någon god dipa. Och då trollade jag fram den här. Elipas. Se om det går att se den bra i kameran. Ja, den ser man bra i kameran. Den lyser ju bra. Jag ska försöka torka av den här lite. Den har ju varit i... Sådär. Elipas. Och det är en Omnipollo trollerilåda. Snygg burk som fan. Elipas. Dubbel IPA står det där bak. 8,1%. Store cold drink fresh. Och här står också Canned 12 juli. Så den är jäkligt färsk. Canned. Det tycker jag om att Omnipollo börjar köra. Jag hoppas att många svenska bryggerier hakar på det. För att det är väldigt amerikanskt. Och man vill gärna helst veta när ölen sattes på i burk. Och det är bäst före 12 och blir april. Kostar 54,90, så det är ganska saftigt. Men det är en dipa från Omnipollo, de brukar ta en saftigt pris. Det står lite text där, ska försöka se om man kan läsa den här. Elipas is our soft double IPA brewed with the juiciest hops we could find. Enthusiastically brewed at our church brewery on Sturegatan 41 i Sundbyberg, Sweden, Omnipollo kyrka. Jag måste säga ändå, även fast jag ogillar Omnipollo, så tycker jag ändå att nu när de har etablerat sig i Sverige på riktigt, alltså eget bryggeri, så kan faktiskt Omnipollo vara Stockholms bästa bryggeri. Eftersom att jag vet inte många bryggerier i Stockholm som jag tycker är bra. Alltså. Typ Northern Exposure och de här Graffiti Stockholm, jag är inte så förtjust av dem. Men det finns ju såklart några andra där ute, men det är inga som riktigt jag tänker på. Skitsamma, vi öppnar den här och ser vad den här smakar. Den kanske smakar skit. Sitter jag och hyllar Omnipollo, men det gör jag inte. Den enda gången, alltså Omnipollo, jag gillade dem förut. Det var Omnipollo som drog in mig i craft beer. Det är därför jag tycker om Omnipollo. De drog in mig i craft beer. Det var Fata Morgana och, oj. Ska försöka stänga den dörren. Ja, det var inte mycket skumkronor i den här. Jag har ju skakat den, som man har ju fått med allting. Jag ska bara stänga dörren ett ögonblick. Sådär, då var man tillbaka i rutan. Vad har vi? En väldigt gul-orange färg på drycken. Ingen skumkrona. Det var jävligt märkligt. Snålar de på... havren, tänker jag. Det ser så ut. Man måste snåla på havren. Men det kan vara så ibland när det är 8%iga. Men vad fan, Fata Morgana har fan mera skumkronor än den här. Stora bubblor. Händer inte mycket i glaset. Vi tar och doftar. Jävligt fin färg dock. Okej, den har de här sunkiga fruktdofterna. Väldigt sunkigt. Den har ambrosia kaka, den här apelsinkaka. Krämighet. Ananas. Den doftar lite sunkigt. Så här gammalt. Doftar gamla övermogna frukter. Torkad ananas. Ja, det är det den doftar. Vi dyker in, skål. Trevlig. Hög bäska. Oj. Nu kommer bäskan. Den kommer efterhand här. Väldigt mycket zest. Alltså grapefrukt zest. Du vet när man river skalet på grapefrukten. Den är i här. Även det här vita som omger själva apelsinerna. Den finns här inne. Citronzest. Nektarinzest. Mycket zest. Mycket skal alltså.
Oj, vad mycket det var av den. Jättetrevlig hela vägen. Bom, bom, bom. Och sen bara ökas bäskan så sjukt mycket. Jag vet inte vad det är med den. En lite... Jag tror att den här bäskan är... Den är inte för alla. Den är låg, medel och hög. Och sen är den långdragen. Alltså den ökar så här sakta. Boom! Så spikar den. Och sen är den där uppe högt länge. Ganska nice ändå faktiskt. Men det är inte för alla. Det kan förknippas med sprit. Men det är inte det. Vad ska vi säga om mouthfeelen då? Mouthfeelen är jättebra. Bra skum, bra med kolsyra. Ananasen är där. Och man har även en torkad ananas. Så den blir lite så här mer extra fruktig. Även lite söt. Lite grann. Men den här är inte absolut så här söt sådär. Men fruktigheten tar ju fram lite sötma. Mycket apelsin. Det här smakar väldigt så här kaka. En apelsinkaka. En ambrosiakaka. Sen har vi ju... Vad har vi mer? Nektariner, fruktiga, köttiga sådana. Kanske man kanske till och med finner lite typ Sauvignon Blanc. Alltså nej, jag menar Nelson. Lite Nelson får in i den här också. Lite Nya Zeeland humle. Lite vindruva. Ja, alltså den är helt okej, men det är ingen höjdare. För 55 spänn så är inte en höjdare. Men jag tyckte bäskan här, om man gillar bäskt, så är den här jävligt trevlig för att vara jävligt bäsk. Det här är verkligen deepa. En Imperial Double. Det här är ingen Napa, det här är ingen West Coast, East Coast. Det här är bara en riktigt deepa som är fett hazy. Med hög, hög bäska. Det är ganska nice. Men jag tycker den kunde ha mer skumkrona. Den har absolut ingen lacing. Det blir mer som en drink. Mer havre i den här. Ja, lite sunkiga frukter. Lite övermogna frukter. Exotiskt. Den här är väldigt tallig också. Den är lite, inte brännande, men den är grön på tungan. Men vad fan ska vi sätta för betyg på den här? Det är ingen toppen betyg alltså, men jag tycker den är ett svagt väl godkänt, så 3,25 får den i betyg. Det var allt för mig. Skitsnygg burk. Men det är väl det som Omnipol är idag. Skitsnygga burkar, men inte så mycket innehåll tyvärr. Så, men det är roligt att smaka deras grejer. De var en gång i tiden bäst, alltså. I Sverige tyckte jag, alltså när de gjorde Fata Morgana för 6 år sedan typ. Alltså den var fucking grym alltså. Men idag fan, allting smakar, det här smakar som en Fata Morgana. Jag hade hellre tagit en Fata Morgana istället för den här. Förstår du med, Fata Morgana är godare än den här. Bäskan är alldeles för overwhelming på den här, till och med för mig som älskar bäska. Men det var allt för mig, den har fått 3,25 och det här var nattavsnitt, vi ses igen. Ha en bra morgon när ni vaknar upp. Eller nej, det blir inte så. Eller jo, det blir så. När ni vaknar upp på morgonen dagen efter. Eller gå och lägger bara. Hej då.